kriser eller religionsbedömning. Men myndigheter bedömer er grupp nu faller in som en allmän sammankomst juridiskt. Och då är det ordningslagen som vi bottnar i. Och då vill vi, för att det inte ska bli, för att det ska gå liksom ha en dialog med er. Snälla, håll, fortsätt gärna, men håll avstånd, håll er i grupper av 8. Då får ni fortsätta utan problem. Men när vi gör den här definitionen att ni är en allmän sammankomst, ni är mer än 8 och ni inte vill lyssna, då kommer polismyndigheten fatta ett beslut om att upplösa den här allmänna sammankomsten. Lyssnar man inte då så kommer myndigheten ta mer åtgärder som att bli avvisad och avlägsna. Så för att vi som inte ska välja sig till slut, så tycker jag att lyssna på vad myndigheten har att säga, för vi har gjort en bedömning. Så får ni fortsätta utan problem. Men respektera läget som är i landet och pandemin som befinner sig. Se till 12 grupper av 8. Håll avstånd mellan de här 8 grupperna. Och sen så kan ni fortsätta med utövningen. Och det har vi frågor på. Ja, jag har en fråga. Är det en lag eller en rekommendation? Nej, det är en lag. Det är en lag. Det är en lag. Det är en allmän sammankomst där det är ordningslagen. Så det är det man får förhålla sig till. Det är en lag. Mycket rekommendationer generellt är olika saker. När det landar in på allmänna sammankomster eller offentliga tillställningar så är det ordningslagen. Och då... Okej, avstånd mellan 8 personer. Ja. Avstånd mellan 8. Nu skulle jag säga att vi som myndigheter känner att det var okej. Då ska jag säga 30-40 meter. 30-40 meter? Ja, det som juridiskt har kommit fram och vad heter det, bedöms rättsligt, det är att man har kvarter emellan. Men 30-40 meter, om ni verkligen håller det, då är det fullt. Okej, bra. Vem vill fortsätta? Nej, vem vill fortsätta? Vem? Helt okej. Bra. Toppen. Försöker bara göra det bästa. Vi vill inte göra någonting eller så.